Jo. Vad äcklig. Alltså man är fett ful under den här kameran. Jag måste sminka mig snart. Har jag sagt hej än? Hej. Jag tänker ge en början på en vlogg här. För nu har vi blivit vloggare igen. Skitkul. Funderar mig på vart jag ska ställa kameran. Jag har fett ont i huvudet. Alltså. Mina migränanfall har typ börjat komma tillbaka. Och det är inte så kul. Alltså vart ska jag ställa kameran? Alltså jag är så smart. Fast nu måste jag typ sitta så här. Jag sitter och spelar Star Stable. Jag har inte spelat det på typ en vecka. Jag fattar inte vad som har hänt med mig. Jag är typ orolig. Och jag måste snart sminka mig. Eller måste. Jag ska inte ens göra någonting. Men jag känner bara att jag måste för min egen skull. För att jag kan inte gå med vetskapen. Jag kan inte gå runt och se ut så här. Vad är klockan ens? 14:37. Okej, vad har jag gjort idag då? Inte ett skit, jag har haft ont i huvudet. Sen, som ni kanske vet, jag vet inte om jag har sagt det här i live, men vi har försökt få tag på BUP i typ 500 år för att min BUP-kontakt avslutades helt när jag flyttade till HVB och jag har inte haft någon sedan dess. Och mitt mentala mående börjar gå väldigt långt överstyr. Jag pratade med BUP i Linköping för att det var där jag hade en BUP-kontakt för typ skitlänge sedan. Och eftersom att jag blir 18 om typ 5 veckor eller något. Nej, det är mer. Okej, mindre än 2 månader så kommer jag tillhöra vuxenpsyk. Så jag har skickat en remiss till vuxenpsyk och bara hjälp mig, jag kommer inte klara av mitt liv snart. Nej men okej, ni fattar, jag har skickat en remiss. En fråga bara, vad är dina symptom? Man bara, ja. A till fucking Ö. Jag har typ alla symptom man kan ha på allt någonsin, känns det som. Så vi får se vad de säger. Det är Hallsberg var det. Det är närmare än Örebro också. Så att peace. Vad mer har jag gjort? Igår piercade jag mitt öra. Eller, jag gjorde den här längst ut. Helt själv som vanligt. Jag fick någon impuls. Ja. Fick en impuls att vilja liksom köra en nål genom örat. Nej men jag kände, jag har 3 hål här. Jag hade 2 här, det såg jättekonstigt ut. Så att gjorde det. Det gick smidigt, det gjorde inte ens. Alltså det var typ förväntansfullt. Det var typ förvånansvärt lätt ändå. För att min mamma brukar ändå pierca mina öron för att man ser lättare på någon annan. Men jag gjorde det själv, det gick jättelätt. Jag tycker typ det är skönt att pierca öronen. Det där låter så psykopatiskt, men jag tycker det är typ nice. Ja. Men. Alltså jag hade ju kunnat filma när jag ska sminka mig, men det finns ingen bra stans och ha kameran på i badrummet. Det blir liksom inget bra. Så. Jag står och sminkar mig, men då hör jag något jättekonstigt. För TikTok, det är helt sinnes. Jag sminkar! Nu I am made up och det skrattet har just stoppats. Oj vad länge hon lyssnade på det, jag vet inte vad det var. Men mitt hår är a mess.
Och the kitchen is still a mess. Ja, Isabel verkar ha ätit i alla fall. Perfect. För att vi fick igår lasagne från de som jag hjälpte att flytta. För att de hade fått det. Men då var det saker i som de var allergiska mot, så då fick jag lasagne. Så det var nice. Free food. Man får mycket mat när man hjälper till att flytta. De gav mig också päron och vindruvor, vilket var jättenice. Jag ska gå på Ica lite tvärt och sen ska jag försöka att packa ner lite kartonger. När man ska ta med sig soporna ut och sen får man bara med sig den ena påsen. Men titta! Usch! Okej. På riktigt, har de ingen vett? Tryck saker ut bak liksom. I'm too weak. Det går med isen. Sånt där retar gallfeber på mig. Alla bara lägger allting precis innanför. Det är helt tomt där bak. Push the garbage out of the way. På riktigt, ditt hår har ju slingor nu. She's tired. Jag vill typ ha müsli. Sånt där jättesmaskigt med russin. Men då har de med choklad. Och med russin. Men, ja, det är Ica. För start hittade jag ju en hundtand en gång. Men den där funkar ju lika bra. 23, 30, 5% idag också. Choklad, nötter och tranbär. Yoghurt. Det här lät ju fett gott med nötter. I don't know. Should I try it? Should I not? Should I? Man ska treata sig själv, eller hur? I will treata myself to my müsli. Do you also want to hug it? Nej, tack. Där springer hon. Jag går den andra vägen med morfar, för han går lite saktigare och hon blir otålig. Ni som inte tror morfar finns. Told ya! Idag var det typ sån här seniorrabatt, så det var liksom därför 5% rabatt. Och när man kommer till kassan, man kryter omkring med miniräknare för att få allt att stämma överens, så att man har råd att köpa allt man ska ha. Och sen bara, då har en bonuscheck vill använda. När man bara, shit, jag kunde ha köpt mer. Okej. Men det är bra. Kan man gå tillbaka och köpa något annat sen. För jag behövde soja. Kanske kan jag köpa det sen. Tänker ju jag lite spontant sådär. It's too freaking warm. Jag ska ta screenshot på en som översatt en grej till finska åt någon annan. Så ska jag skinka, va? Jag ska skicka. Översättningen till rätt person. I'm too much on social media. Vad är han nu då där? Galleri. 1, 2, 3, 4. Va? Jag vet inte om han har filter. Så. Now he has it. Usch, alltså på riktigt. Jag är stressad, jag måste börja på flyttstäda. Jag tänkte att jag liksom ska se vad som är i det skåpet. Det är en massa skit. Ja. För det är inte många dagar kvar tills man får nyckeln. Idag är det den. Var står datum? Den 18. Får nyckeln den första. Yay. Måste kolla över elgrejs och sånt där också. Det var alltså den lasagnen som hon fick. Okej, det var lök i.
det här ska till återvinningen allting. Och där är kartonger som man kan använda och packa. Och det här var frukten jag fick. Mm. Och där var jag baka igår. Plus att jag skulle tvätta för jag var stressad. I don't know. Hade i alla fall tänkt göra middag. De här kostar 5 kronor styck ju. Så jag köpte massa. Och pasta och bara korv. Göra värsta grejen. Varför är alltid alla skåp öppna? Det här driver mig till vansinne. Jag vet inte hur många gånger per dag jag faktiskt stänger dem. Jag ska då gå. Och detta. Detta. När man tar en energidrycksburk. Jag river inte ut hela skiten. Är det ens något kvar i den? Det är ju det. Okej. Ett enda prickigt i plockande hela tiden. Is this for this gris? I need to be a strong and very independent woman. Ännu mer till återvinningen nu då. Åh. Jag hatar stök. Men det är ju på riktigt en allvarlig fel på mig. För att jag känner mig som att jag inte orkar ta reda på 3 personer. Det är fett onormalt. Jag borde alltså inte ha familj. Det är, liksom, det är hela tiden prick, prock, prick, prock, prick, prock. Mm. Nåja. It will be okay. In the new place everybody will suddenly, helt apropå, bara fatta att de måste plocka upp sina egna rakhyvlar. De måste komma på en sak som är fett så att, vänta, jag ska se om det är kvar. Jo, det är kvar. Det här. Alltså, ja. Jag har sagt att Issy så här att okej, du kan använda en tandtråd mer än en gång. Det blir mer ekonomiskt. Så att hänga upp den där och använda den flera gånger. Ja, hon hänger upp den men hon tar ju ny varje gång. Och typ som en sån här grej. Hur dum är jag? Varför körde jag inte ur den här ställen i skåpöppning? Varför låter den stå här över natten? Varför la jag den här bara här? Liksom. Och nu när morfar packade upp sin korg. Varför drog han ut lådan och ställde grejerna här? Vi är den mest puckade familj som existerar. Inte och inte stökig. Och ni fattar varför jag säger att jag alltid måste plocka i allt, eller hur? Så nonstop. Amanda Konchansky, poster. Men det är ju skitlänge sedan, jag har redan likat det. På riktigt, Instagrams sena notifikation. Det här var 27 april. Fatta hur sent. Jag ska lägga upp det här på Discord. Jag menar, I need to annoy my friends. Jag måste erkänna att med tanke på att vi ska flytta, I don't give a, you know, anymore. För att det får bli stökigt. För det kommer liksom bli stökigt. Och jag har liksom inte tid att ta hand om sånt här. För jag är och flyttstökar annat. Så excuse me, it's gonna look like a dump. Och det skäms jag för. Så tracka inte på det, alla små söta rara idioter som brukar tracka på sånt. För att det blir så här när man flyttar. You won't know it till you've tried it. Jag når ju inte. Post. Oh, nej, fick jag en sån där. I hate that bot. It's annoying as frick. Det här däremot är ju rena giftet. Usch. Men på riktigt, nu är ju jag som... Oh, never mind, don't complain about others when you do the same thing yourself. Undrar om man vill ha det här. Men vad står det? Jordgubbar, okej. Okay. Ska du ha dina jordgubbar nu? Vill du ha jordgubbarna nu? Ja. Vill du ha jordgubbarna nu? Oh. Got up too fast. Eller hur? It's all spinning. Vill du? Ja.
Ska du pierca något igen? Vad skulle hända med klia? Nej, vad är det nu? Jag fick en sån här och ändra någonting med mig själv. Du menar som du får var tionde minut? You need to stop it, girl. Nej, vadå? Jo, det är inte nyttigt. Vad är det nu du ska ändra? Tror du inte jag skulle ha snygg lugg? Jaha, för att det är en trend just nu. Är det? Ja, det är det ju. Det senaste modetrenden är att du ska ha lugg. Eller också så hockeyfrilla. Det är antingen eller i år. Nej, kom du ihåg vad som hände förra gången du klippte lugg? Du ångrade omedelbart och så fick du vänta 6 månader på att det skulle växa ut. Just lugg är väldigt... Ja, för du kan ju inte ändra det. Det drar ju länge, så du måste verkligen vara säker. Har du suttit och tittat på filter med lugg, eller? Nej, jag bara kom på det. Alltså, fattar ni? Fattar ni? Va? Tunn lugg, lång lugg, sned lugg. Vad är skillnaden? Den tunna luggen är tunn, det är få hårstrån i den, så den ser lite see-through ut. Tjocka luggen är så tjock så det ser ut som du har en hårkaka i pannan. Och snedlugg, då är han ju så här sned, då är det lite snedbena. Nej, vanlig lugg. Inte så här kort så här hit du vet. Inte kort. Men det är skitfult, förlåt. Ja. Men det ska ju verkligen vara en lugg. Till ögonbrynen typ. Jag kan klippa lugg för dig om du vill. Men vänta, jag vill bara se, kolla vänta. Ja, min flyttstöka! Yes, I'm just saying, jag blir stressad. Sorry, I don't like looking at that. Hur blir det? Typ... Ja, men det där var ju bra, Isabel. Ska jag hjälpa dig lite? Vik upp, då ser jag. Andra hållet, vik åt andra hållet. Så här. Precis. Alltså jag skulle ju vara fin i lugg. Men... Absolut. Men jag då... tror du är fin i allt, men du får en annan ansiktsform. Din profil blir mer bushy också, för du har ju jättefin sluttning så här. Det är så vackert så det är intressant. Det kommer ju bort. Då blir det ju helt plötsligt att det blir, du får mer square face. Nej förresten, jag kommer se ut som en... Du kommer se äldre ut. Ja, det vill jag inte. Folk tycker redan att jag ser gammal ut. Hur ser du ut framifrån då med lugg? Lite sådär. Nej, jag tyckte det passade bättre utan, men det är upp till dig. Nej, jag måste... Hitt på något annat. Du får en uppgift istället. Alla de där tomma toarullarna, hela med pappersåtervinningen. Vad pappersåtervinningen? Hela min påse som vi kan bära till pappersåtervinningen. Töm den där lådan, it's your job. Jo. Okej, okay, då gör jag det sen. It's okay, you don't have to. Ja, men jag skojar. Okej. Okay. Vad ska jag tömma dig då? Jag sa ju det nyss. Varför filmar du det här? Because I'm flyttvloggar. Hena i en påse. Men det här ska ju vara kvar. Ja, men bara de här. Ja, men jag måste ju ta ut det här. Jo, jag vet. Men det är det som är ditt jobb. Det är bara de här som ska kastas. Inget annat. Lite hjälp får man be om, tänker jag. Yes. Tänker att man fräser bara det här med pasta och... Så. Men jag vill ha soja då. Fast det går den mycket. Är ni soja? Inte så kan jag köpa sen. It's okay. Backlight the lax. I will fix it. Okej, alltså det här skåpet. Ja, det här är ju typ en klänning. Det här är kläder som jag ska ha, så jag lägger det där momentärt. Mer kläder. Det här är alltså... Åh, vad tungt. Ja! Nej, men! Oj. Jaha! Nej, men vad trevligt. Det här är... tidningar som ska vara kvar. Vi kan göra om detta till en kikällvideo. Nu har jag alltså inte haft något mer tidigare. This is a short history thing. I will try it.
Ska jag vara ärlig känns det här som en tvångströja. Men... maybe it will be nice. Varför drar den över huvudet när man knappar? Okej, okay. Let's see what it looks like. I need to see myself in the mirror. Åh, vad oversized. Okej, sjukhuströja deluxe. No, this I don't like on me. Den är ju så fruktansvärt stor. Jag menar... nej, okej, inte min stil. Den här däremot. Jag är lite see-through nu för jag har ingenting under, men... jag vill ha BH under. Men snälla någon. Det är till och med såna här. Det är ju glitter. I love this. Tänk en klänning. Yes, it's perfect. Okej, den här ska man definitivt ha någonting under. Med hur... Anida linne eller något. But I don't have one. Det är alltså typ midjemag-grejs. Men oh, vad underbar. I wish I had an ass, but I don't. Nu hänger lapparna och allting. Men de här var helt godkända. Den enda som inte riktigt min stil var den vita. Alla sådana grejer, de brukar klippa bort. Det är tips. Det här var slarvvisat, men I just felt an urge to try them on as soon as I saw them. Vi kan kika lite extra på dem så här, men nu blev ju håret helt upppuckat. I need to shower too, för att igår så bättrade jag på hårfärgen. Och det var såhär svartskapsmood. Men tårn är inte riktigt den färgen, så jag, det stinker lite av mitt hår som jag inte riktigt gillar. Spelar roll. Men, den här då. Det var ju koftan som har glitterknappar. Jag trodde först att den här, att man skickar två likadana, för det är liksom nästan samma mönster. Inte riktigt, det här är mer rundvirkat. Och det här verkar vara stickat. Ja, det är det som är skillnad. Den här är virkad och den andra är stickad. Så den här blev väldigt kompakt och tung eftersom den är virkad. Men jättefin. Med knyter fram. Vilken skillnad är på Chiquelles kläder och Shanes kläder. För Shanes kläder stinker. De här luktar ingenting. Vad var det mer? Where did it go? My fabulous... where did it go? Jaha. Den här är jättefin. Verkligen. Och jättebra kvalitet. Men då ska du passa i den stilen. Det gör inte jag. Jag såg ut som en labbprofessor eller något i den. Men den är verkligen mega oversized. Skitcoolt om du har någonting tight under. Och jag menar jättecoolt. Where did the skirt go? Hello, my friend. I found it. Här. Alltså det här var det härligaste material jag någonsin har varit med om. Jättefint. Det är så här kjol som jag trodde aldrig någonsin behöver tycka är oskön. Den var också med så här resår samtidigt som det är dragkedja. Så jag behövde inte öppna kedjan när jag skulle ta av mig den. Det här var storlek medium som jag hade. Det var jättenice. Den här kommer jag ha. Vi ska få rabattkod också. Det tycker jag var nice. Vad är rabattkoden? Vad är för månad? 6 dagar sedan fick jag det här. Okej, det här är alltså den aktuella rabattkoden. Om du vill ha 20% rabatt på allt utom skönhet och rea, så skriver du in Jules20 i kassan när du handlar. Och den koden gäller i 5 dagar från att den här videon är publicerad. Om jag skulle säga bara ett enda plagg, om jag fick välja ett enda plagg av alla de här jag har varit nu, så tror jag att det skulle vara den här på vintern och den här på sommaren. Såg den här smart det var? Nu fick jag automatiskt välja 2 där för att jag blandade in det här med årstiderna. Det gäller att vara lite smart ibland. Det är som massa cosplay-grejs plus här. Den ska jag visa. Den vet jag liksom inte vad jag ska göra med.